Det här är Jelena Glebova från Tallinn i Estland. Hon var ju 10 i januari och tog den där 10:e platsen från Victoria Helgesson som blev 11. Handlar bara om någon poäng. 21 på OS senast. Hon är 21. Hon är 20 år ung bara. Ska åka efter musik av Lee Holdridge, East of Eden. Som kan göra trippel-trippel kombination. Där har vi en trippel och där har vi två. Snyggt. Det var den första i VM i damsidan. Riktigt snygg med en härlig flyt in och ut. Och så enkel axel. Måste vara dubbel. Det kan visa sig vara avgörande för just den här VM-finalplatsen. Det är en tjusig konståkerska. Väldigt fin på isen. Fina sträckningar, bra flyt, bra tryck i steget. Oerhört lika finländskorna när jag tänker efter. Hon är stark som kommer upp där i den andra. Och den är runt, det ser vi på högerskridskon där. Totalt för denna serie i kortprogrammet. 47-72. Hon ruskar på huvudet. Vad blev det nu med den här axeln? Ja, 0-3. 0-3, precis som du sa. Ja. Och 4 poäng till där. Det är ju nästan 52, så att där ser ni skillnaden.